fredagen den 25 maj år 2018. Här har vi rondellen Bergslagsvägen mot Blackeberg. Det är många motionärer ute. Här är några som spelar fotboll på fotbollsplanen nedanför Blackebergs gymnasium. Och här är Bergslagsvägen mot Islandstorget. Vi ser månen där uppe. Det blir mörkt först efter klockan 21, om jag minns rätt. Klockan är strax 19, så det är fortfarande som ljust. Tunnelbanan som går där. Det är 15 km till Ekerö, 6 km till Alvik, 6 km till Sundbyberg, 3,5 km till Brommaplan, 1,6 km till Ängby och 0,8 till Islandstorget. Mot Hässelby så är det 3,5 km, Bäckomberga 1,8, till Vällingby 1,6 och Råcksta 0,9. Här är uppfarten till Blackeberg. Och fotbollsplanen här som jag nämnde, det är... vänta nu, det här heter inte Grimsta, det här heter Blackebergs bollplan, men i Grimsta IP, det ska vi se, det står det, det är fotboll, Grimsta idrottsplats ligger en bit härifrån. Det är match den 2 juni och imorgon 17.30. Bensinstationen söker på. Det var en riktigt gammal moppe där. Det känner man av avgasen också. Det luktar som en moppe från slutet av 70-talet, början på 80-talet. Den här killen var becksvart. Alltså det var inte svart utan becksvart. Här är Vattenfallshusen. Det var högkvarter för Vattenfall, där man
styra och ställa över Sveriges elkraftförsörjning. Nedanför de två vita husen låg det en blå byggnad för som man har rivit. Där satt de här som jobbade dygnet runt för att hålla koll på att Sverige fick el överallt. Sen fick Vattenfall en ny generaldirektör och då beslöt man flytta ifrån någonstans till Solna. Här har de varit sedan 50-talet, om jag förstått. De här vita husen byggdes, eller höghusen. Sen har det här tillkommit. Den här lite kufiska byggnaden bakom, som inte klar ännu, heter Vällingby. Vad står det? Vällingby. Med Vällingby. Dubbel-V. Vanligt E. Och lite lustigt då. De som bor högst upp kommer få ganska fin utsikt. Här är den stora gräsytan mellan Bergslagsvägen och Blackeberg. Här brukar ju det vara cirkus ibland, så här, 2-3 gånger per år. De var här för 2 veckor sedan, tror jag det var. Lite märkligt att den här markytan fortfarande är obebyggd. Om 10 år tippar jag, här kommer det finnas hus. De håller på och förtätar överallt. Se, nu är det 2018, den 25 maj. Säg då att år 2028 i maj, det är som 10 år, så kommer det vara byggnader. Jag tittar på det här, får vi se om det är mitt spådom kommer att falla in. Jopp, nu ska jag sluta på väg till Vällingby centrum. Jag har varit och hjälpt mor att klippa sig idag. Det är fredag kväll, klockan är strax över 19. Folk är på väg hemåt, mycket trafik på vägarna. Vädret har varit underbart, 17-22 grader. Inspelat i Vällingby, Bromma. Jag är fortfarande på Bromma-sidan vid Blackeberg mot Råcksta. Vi ser tunnelbanebron precis framför här. Finns ingenting mer att säga. Klart slut.